Kim Olsson. Olsson leder med sina två andra set. Nej, den var innanför. Jag släppte den ju! Du får fan vakna! Vad sa Borg? Du vet den var ute! Osportsligt uppträdande, varning Borg. Osportsligt uppträdande, poängavdrag Borg 0-15. Osportsligt uppträdande, poängavdrag Borg 0-30. Men Borg heter han. Från Södertälje. Energisk. Jo, men det är något fel i huvudet på pojken, tror jag. Ja! De vet inte vad de ska ta sig till där nere i Södertälje. De skämmer ut hela klubben. Titta på hans backhand. Två händer. Vad är han tror att han håller i? Ett brännbollsträ. Ja! Du. Du vinner nästa gång. Björn. Det måste väl gå att lösa på något annat sätt det här. Jag har pratat med Björn. Han kommer inte ställa till några mer problem. Lovar. Mm? Fru Borg, det är viktigt för oss att markera i den här frågan. Men ett halvår. Är inte det lite väl lång avstängning? Vi får samtal från alla håll. Man ringer till oss från Halmstad, Falköping, Stockholm. Det är föräldrarna till de andra barnen. De reagerar så till en grad att de vill helt enkelt inte att Björn ska spela med deras barn. Tennis är inte som fotboll eller ishockey där allt handlar om att vinna. I tennis är det lika viktigt hur man vinner. Det är en gentlemannasport. Vi kanske ska vara ärliga. Tennis är nog inte en idrott avsedd för alla skikt i samhället.